Det måste vara en gädda. Pike. Ja.5,4. Det är en bra premiär. Men det är ju ingen, det är ingen 11 kilo som han hade fått under storfisk och träffa in i viken häromdagen. Jag får vänta ett tag. Men det ska väl gå att ta någon gång. Ja, jag är nöjd med den.